Löpar ni iväg. Sande och Juri går bra, men det gör också Morgan i Norge. Petterbanan Nilsson också. Jens och det förslår. Ja, det var ytterbanan. Även Pettersen på Norge bra. Och det är han som tar hem det här. Preliminärt 21.39 skulle väl innebära dagens bästa 200 meters tid om den står sig. Vi har Johan Liljas 21.41 från C-hittet att jämföra med.